Jag tycker inte att fake news är ett speciellt bra begrepp, ska jag säga, till att börja med. Så att jag tänker ägna lite tid här idag till att reda ut vad vi nog egentligen menar. Jag kommer att prata ganska mycket om hur det här påverkar journalistiken också. Och hur det påverkar nyhetspubliken, alltså oss, på olika sätt. Och varför vi ska vara lite uppmärksamma på det, för att det är ett problem. Men först, Donald och Zlatan. För det här citatet där är ett väldigt bra exempel på desinformation. Zlatan pratade nämligen om falska nyheter redan 2012. Eller i alla fall 2012, ska jag säga. Han har dessutom varit föremål för väldigt mycket falska nyheter som handlat om vad man har trott att han skulle spela. Men Zlatan var heller inte först. Begreppet är alls inte nytt, men användningen har exploderat såklart. Det här är en sökning på begreppet falska nyheter i plural bara i det Tivers mediearkiv. Att det har exploderat nu, det har ju såklart att göra med Trump. Och det har att göra med också att vi har börjat uppmärksamma de här desinformationskampanjerna som faktiskt försöker påverka val, som det amerikanska valet. Och att vi har börjat diskutera det här i en svensk kontext. Men vad är då fake news eller falska nyheter? Det betyder en jättemassa olika saker. Och vi tycker att det är ett växande problem. De flesta av oss. Vi tycker att det måste göras något åt. De flesta av oss i alla fall. Är fake news när det blir fel i tidningen? Nej, kanske inte. Man har rätt att ha fel. Jag vet när jag var nattchef på Östersundsposten på 90-talet och placerade en slutförvaring av kärnbränsleavfall i, det var Bräcke eller Svensterviks kommun. Det var görfel. Så jag fick sitta i lokalradion dagen efter och tala om hur fel det var. Men det fanns inget uppsåt. Fake news, det är heller inte slarv i tidningen. Eller att man vinklar på ett sätt som man kanske inte håller med om. Men fake news är det när man lånar journalistikens kostym, kan man säga. Och har en avsikt att försöka se ut som nyheter. Och inom forskningen då så brukar man använda två olika skalor för att definiera fake news. På den ena axeln är det graden av sanningshalt. Och på den andra avsikt att vilseleda. Och då hamnar vanliga sakfel längst ner i hörnet. För det är sånt som bara händer. Och det brukar vi också förlåta folk när de har fel. Men sen har vi då resten. Då har vi det som är satir och parodi här borta. Avsikten är inte så mycket att vilseleda direkt. Men det kan ändå se väldigt mycket ut som nyheter. Den skalan är inga problem. Utan det är de som ligger här ute som är det stora problemet, som faktiskt vill vilseleda oss. Jag har Native Ads med där. För att de lånar journalistikens kostym för att få oss att tro att det här är journalistik för att sälja saker. Propaganda, manipulationer och längst ner där man ska se upp med allra mest och de fabricerade nyheterna. Rent hittepå. Vi kan lägga en tredje skala här också med motiven. Från inget motiv alls, när det bara blir fel helt enkelt, till att underhålla. Eller att man har kriminella motiv, alltså bedrägerier. Ekonomiska, då pratar vi clickbaiten ofta. Eller politiska motiv. Alltså att man vill påverka val till exempel. Desinformation skulle jag säga är ett samlingsbegrepp för olika typer av de här sakerna. Informationspåverkan i syfte att nå ett bestämt mål, ofta med ett politiskt eller militärt motiv. All desinformation är inte fake news, men mycket är det. Och alla fake news som vi ser är inte desinformation.
Så länge det har funnits nyheter så har det ju såklart funnits falska nyheter. Det här är ett av de tidiga berömda exemplen. Det är från 1835 när The New York Sun heter de. Hävdade att en brittisk vetenskapsman hade tittat på månen med teleskop och sett liv. Och det skulle då sett ut så där. Han visste inte om det här själv förrän folk började fråga honom. Faktiskt. 1835. Det som är nytt idag som gör att det här är ett problem, det är för det första tekniken. Att vi har sökmotorer som inte skiljer mellan sant och falskt. Och vi har sociala medier som gör att spridningen blir en helt annan mot vad som var möjligt för några år sedan. Och framförallt också att olika avsändare blandas i flödena. Ganska okontrollerat. Spridningen är också annorlunda. Den sker i realtid. Och i en skala som inte var möjlig heller för. Antingen till väldigt, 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 väldigt många väldigt fort. Eller också till väldigt små men specialiserade målgrupper. Att bottar sprider falska nyheter kan vi vara överens om. De är jätteeffektiva. Falska konton står för en stor del av den här spridningen. Och då pratar vi allt från liksom enskilda falska konton till de här rena trollfabrikerna. Och en stor del av spridningen sker också i dark social. Alltså i den som inte alla kommer åt, i chattar, i slutna grupper. Och allt det här sammantaget gör att det är väldigt lätt att sprida falsk information idag tyvärr. Och vi låter oss luras av massa olika anledningar faktiskt. Vi hinner inte, vi orkar inte, vi har inte kunskaper nog att titta på det här. Plus att repetition i sig är trovärdighet. Om vi ser ett budskap tillräckligt ofta från tillräckligt många olika håll så tror vi att det är sant. För annars så skulle vi inte se det igen, eller hur? Plus då att mycket av det här innehållet spelar på våra känslor. Och ni som lyssnar på keynoten i morse, det gör det att blir man arg så delar man. Men vi delar också om vi blir glada eller om vi tror att vi håller med eller om vi fnissar lite. Men utan delning så blir det ingen fake news faktiskt. Så att vi är medskyldiga här. Om vi slutar dela så får vi inga falska nyheter. Om man pratar fake news i ett journalistiskt perspektiv. Och nu klumpar jag ihop alla olika varianter här i det här begreppet som jag inte riktigt tycker om. Men ur ett journalistiskt perspektiv så kan man identifiera olika typer av problem som det här ställer till med. Att förtroendet för journalistiken undermineras är såklart ett. Trumps ständiga malande om fake news. Det handlar ju om att underminera den granskande journalistiken i USA. Naturligtvis. Man vill så misstro, misskreditera, få folk att känna att amen, det är ju ändå presidenten som säger det här. Och han kan ju inte ha fel heller, för då skulle vi inte ha valt honom. Så förtroende för journalistiken undermineras. Och inte bara journalistiken och nyhetsmedierna i målgruppen här. Utan också forskningen och vetenskapen. Det här är ett demokratiskt problem naturligtvis. För vår demokrati så som vi känner den behöver både journalistik och vetenskap för att fungera. Vi behöver journalistik och vetenskap för att kunna orientera oss i samhället, för att kunna veta vad vi ska rösta på. Kunna veta vilka områden där vi kan gå säkert på gatorna. Och det handlar ju också om att falska nyheter och desinformation lånar journalistikens kostym. Alltså att man försöker se ut som SVTs logga och hävda att det har dött en väldig massa människor i någon ny epidemi av något slag. Det är inte SVT som står för den nyheten. Man kapar en radiofrekvens för att sända IS-propaganda istället för reklamradio som hände i Malmö i förra veckan tror jag det var. Man kan låna en tidningslogga och sätta en journalist byline på en helt falsk artikel.
Och det här leder ju också då i sig till ett minskat förtroende för journalistiken. Göran Rosenberg sa det i en radiokrönika tidigare i höstas att i ett samhälle där ingen längre kan lita på något så blir det lätt ett samhälle där man litar på precis vad som helst. Och så är det. Och forskningen har också visat att det är svårt för oss som mediekonsumenter att själva sortera i de här flödena och veta vad som är sant och falskt och vad man kan tro på. Och den långsiktiga konsekvensen blir och det här blir att tilliten i samhället sjunker. Kunskap devalveras och också att polariseringen ökar mellan olika grupper. Om det är ett problem att vi inte längre kan lita på journalistiken så är det ju ett problem då att journalistiken själv faktiskt bidrar till det här. Genom att publicera felaktiga uppgifter, naturligtvis. Och det beror ju åtminstone delvis på att journalistiken har krympande resurser. Färre redaktioner, färre folk på plats. Kortare tid att gå till botten med olika uppgifter. Skarpare konkurrens med nya aktörer. Visst, det är väldigt lätt numera att rätta det som blir fel, men hur många ser en rättelse? Inte alla. Så man gräver sin egen grav. Sen ska man komma ihåg att generellt så har vi i Sverige fortfarande ett väldigt högt förtroende för våra nyhetsmedier. Så att vi ligger bra till jämfört med många andra. En annan anledning att det blir fel i nyhetsmedierna, det är att sociala medier har blivit en av journalistikens främsta nyhetskällor. Journalister, nyhetsbevakare och omvärldsbevakar sociala medier hela tiden. Man har bottar eller olika system som ligger och tittar, söker av vad är det som börjar delas. För man vill ha en del av de här klicken helt enkelt i trafiken. Och då publiceras också, den vägen kommer väldigt mycket falska nyheter in i journalistiken. Kommer ni ihåg förresten uppe till höger där? Eller blir det vänster från era tal? Där uppe. Den här bilden på den muslimska kvinnan som struntade i offren för terrorattackerna i London. Hon klipptes ut ur den bilden och lades in på bilder från Drottninggatan efter attacken på Drottninggatan. Det där kontot som först spred den bilden har nu identifierats av Twitter som ett ryskt trollkonto faktiskt. Och just det där kontot är ju stängt. Men det är så de jobbar. De vill så misstro mot i det här fallet de muslimska invandrare. För att polarisera, skapa lite oro. Vi vet inte riktigt vad som händer, vad som har hänt. Och precis som Trump använder Twitter som en mellanvärd för att nå amerikanska medier och sen sina kärnväljare, så använder trollen och de som vill sprida falska uppgifter här sociala medier för att nå svenska nyhetsmedier. Och lyckas de så blir det ju en slags kvalitetsstämpel. Och journalistiken en bricka i desinformationen. Så vi har en situation där tilliten i samhället sjunker, kunskap devalveras, polariseringen ökar, den politiska debatten har havererat, tycker många. Jag har inte sagt något om det, men ni får gärna säga emot mig på den punkten om någon tycker att vi har en bra politisk debatt just nu. Och vi har aktörer med en rad olika motiv, ekonomiska, kriminella eller politiska, som använder falska nyheter av olika slag och desinformation för att skapa oro och polarisering. Och för att misskreditera journalister och forskare. Och där också en helt nödvändig mediekritik riskerar att tystna. Eftersom vi inte vill riskera att bli en del i en populistisk strategi. Att utnyttjas i det här spelet. Det känner jag själv. Så vad behöver vi? Och mycket av det här har ni hört redan förut idag. Vi alla behöver lite mer kunskap. Lite mer
verktyg för källkritik i vardagen, kan man säga. Va? Och vi behöver bli känsloskeptiska så att vi inte slänger oss på dela-knappen så fort vi känner något. Det skulle hjälpa mycket. Plattformarna. Jag blev jätteglad när jag hörde Facebook-killen här förut. Google idag har annonserat också att de kommer att spela ner Russia Today i Google-sökningarna. Jag twittrade en länk förut i en BBC-artikel om detta. Men plattformarna, de måste ta ett större ansvar för det här. Man kan göra ännu mer än vad han berättade att man gjorde förut. Man behöver fundera lite på de här programmatic ad systems. Alltså ni vet, kommer ni ihåg de här killarna i Moldavien som satt och tjänade pengar på det amerikanska valet genom att bara sprida skit? De tjänar jättemycket pengar på det. Så där kan man justera lite så att möjligheterna försvinner. Man måste justera algoritmerna lite så att falska nyheter inte poppar upp i flödet så lätt. Eftersom de spelar på känslor och eftersom hela sociala mediedelningarna bygger på känslor så kan man gå in och skruva lite där, tycker jag. Jag tycker också att man ska börja se sig som publicister. Och eftersom mycket spridning idag sker i dark social så måste man också ge oss insyn här. Både journalistiken och forskningen. Så att vi kan se hur det här fungerar, vad som händer. För där, vi har ett demokratiskt problem här, att här har vi ingen insyn. Där behöver vi hjälp. Nyhetsmedierna. Alltså, det viktigaste, absolut viktigaste, är ju att fortsätta göra bra journalistik. Bli bättre på att faktakolla. Fundera på dolda motiv. Fundera mycket över relevansen i det man publicerar. Man kanske inte ska publicera vad som helst även om du drar en jättemassa klick till redaktionen. Man måste låta reportrar specialisera sig och bli ämnesreportrar igen. De har nästan försvunnit. För lokaltidningarna förut hade vi jättemånga ämnesreportrar. De finns inte längre. Man behöver inte springa på alla bollar utan faktiskt sortera lite mer. Och de som arbetar med sociala medier på nyhetsredaktionerna måste bli mycket bättre på att själva upptäcka falska nyheter. Alltså lära sig kolla bilder. Hur ser man att en video är falsk? Hur ser man att någon har manipulerat en röst? Sådana saker. Journalistiken har ju också en tendens att fastna i en slags falsk balans. Alltså objektivitetsidealet ställer till det. Om jag står här och säger en sak så vill man väldigt gärna ha någon som säger någonting annat. Och då är det inte bara klimatfrågan som råkar illa ut utan också sånt här som man pratar om som fake news. Man kanske inte ska säga att man levererar sanning, eller? Utan faktiskt tona ner anspråken lite. Erkänna att man gör fel ibland. Fact-checking är jättebra. Fungerar till viss del, ska jag säga. Den forskning som finns har visat på väldigt begränsade effekter av fact-checking. Så kanske är det så att pengarna gör, eller resurserna gör större nytta på ett annat håll. Man måste fundera på det. För just nu så tror man att medicinen är bara fact-checking. Det tror inte jag. Och det fjärde, om man inte ska bli en bricka i det här så måste man kanske fundera på hur man använder de resurser man faktiskt har. Men generellt så tror jag att vi alla måste bli lite bättre på att använda hur vi använder begreppet fake news. Att vi inte klumpar ihop allting till ett och samma. Utan att det är skillnad på propagandan, det är skillnad på rena sakfel, det är skillnad på sånt som beror på slarv, redaktionen slarvar. Det är klart de gör, det gör vi ju alla. Men att vi inte klumpar ihop allt till en enda massa utan att vi faktiskt försöker skilja både på motiv och vad det handlar om. För då kan man också gå in och rikta åtgärder mot precis det kanske handlar om. Så, nu ska jag lägga upp den så blir de glada.
Tack snälla. Nu ska vi stå på insidan av den här tejplinjen. Det känns ju ganska tungt, eller hur? Det känns så att vi började morgonen med att få en ordentlig så här inandning. Okej, är det så här det är? Vad ska vi göra nu? Och det känns fortfarande som att jag håller på och håller andan, för att det kräver ju väldigt mycket av oss som enskilda individer att hela tiden ha på det här filtret. Mm. Vi behöver inte ha filtret på hela tiden, men vi ska inte vara så kåta på att dela. Nej. Så om vi bara liksom håller oss i 5 minuter, nej, håller oss i 2 minuter innan vi delar varje sak, så kommer det att hjälpa jättemycket. Och det är jättesant, för jag tror att någonstans måste vi steppa tillbaka och se det stora perspektivet. För att vi läste en bok för ett år sedan som hette So You've Been Publicly Shamed, just när det handlar om att hängas ut i sociala medier och råka ut för stora drev. Och det finns ett citat i den boken som jag fastnade väldigt mycket för, där det står att den enskilda snöflingan känner sig aldrig ansvarig för hela lavinen. Och någonstans där behöver vi också titta när vi delar saker på nätet. Att vill vi vara med i det här delningen av de här nyheterna, om det nu är så att det är falskt eller sant, framförallt när det är emotionellt, eller är det faktiskt så att vi ska ta den här inandningen som du säger och tänka att ja, och så får det stanna här. Dela om en stund. Ja. Inte i affektion. Nej. Och att det här gäller redaktionen också, för att de är jättebra på att lägga ut saker lite för snabbt. Så att det inte bara är vårat fel. Tack snälla.